Hej allihopa, nu ska jag visa er hur man gör en bucket server. Jag har problem med det innan, men nu har jag äntligen lyckats göra en själv. Jag ska använda Hamachi vid detta Och jag ska inte använda vanliga anteckningar denna gången. Så jag ska använda Notepad++. Och då går ni in på denna länken här som ni ser på mina festisar. Den kommer finnas i description. Går ni in på internet där. Kommer ni till denna sidan. Trycker du på download. Ja, och sen guidar ni er vidare på. Ja, den. Så guidar ni vidare er på installationen. Men nu ska. Så det ska du göra. Sen så ska du gå in på denna länken här. Och den kommer också lägga ut i description. Gå in på internet och ladda. Då kommer ni till denna sidan. Då kommer ni få upp denna filen. Trycker ni på behåll. Nu har jag redan förberett en nedladdning här. Så jag har redan laddat ner den. Och här är den. Ja, och jag har gjort en mapp redan. YouTube-server kallar jag den nu. Så drar ni in CraftBucket-filen i mappen. Sen så öppnar ni Notepad som vi laddade ner och installerade just för en liten stund sedan. Öppnar ni Notepad. Och då skriver ni in. Nej, shit. Då skriver ni in detta som är här i. Kommer lägga ut i description sen. Om ni inte vet, om ni inte ser på description kan ni gå in på bucket.org. Nästa video jag kommer göra det är hur man fixar plugin och så. Men då har ni denna filen. Trycker ni på arkiv. Spara som skrivbord. Sen så får ni leta upp var ni vilken mapp ni har. Start.bat. Eller om ni har en engelsk start så kan ni skriva run.bat. Det är väldigt viktigt att ni skriver .bat efter start eller ja. Och då kommer den automatiskt genomsöka att ja, det är en bat-fil. Så det behöver ni inte göra. Det är bästa grejerna med den. Med Notepad++. Trycker ni på spara. Kryssar ni ner anteckningarna. Så öppnar ni denna. Och sen så ska ni byta namn på filen. Och den ska inte heta CraftBucket 1.4.7 RIA. Så den ska bara heta CraftBucket. För annars kommer inte detta fungera. Trycker ni på start. Så kommer detta upp om ni har gjort rätt. Så genererar den lite. Om det de här varningarna som står, det är inget farligt. Jag lovar er, det är bara datorn som är knäpp. Och den håller på att generera. Ja, nu är själva servern klar. Men ni vill ju att era vänner ska kunna ansluta den också. Och det ska vi göra nu. För det är nu serverjobbet kommer. Och då ska ni gå in. Då ska ni ladda ner Hamachi. Det är denna länken här. Denna länken kommer läggas också ut i description. Så trycker ni. Vänta, nu har det kommit fel. Jag kommer lägga ut den riktiga länk på description, jag råkar göra fel. Men om inte denna länken fungerar på era datorer så kan ni bara gå in på Google och söka. Ja. Så trycker ni på den här lilla bocken här nere. Denna. Trycker ni på acceptera. Och sen denna ska ni hämta. För Anna, ja, ni ska hämta denna. Trycker ni på hämta nu. Nu har jag redan Hamachi så jag kan inte installera det nu.
Men det är bara att följa installationsstegen. Så har ni laddat hem den. Och så kommer det se ut så här. Fast ni kommer ha en annan IP än vad jag har. Och det är IP4-adressen, alltså denna adressen ni kommer använda. Så startar ni upp Hamachi då. Nu tar det lite tid. Ja. Sen så trycker ni på nätverk. Antingen om ni går med existerande nätverk, då går ni med i era kompisars server. Eller så eller om ni gör som en, om ni är en server som vi är nu, så trycker ni på skapa ett nytt nätverk. Nätverksid kan vara hejsan 12 35 46 kan den vara, och vi kan ha lösenord 123 123. Skapar ni nätverket så kommer den, ska den vara här, är hejsan kul, ja, den som gjorde. Så trycker ni på höger tangent, trycker ni på kopiera IP4-adress. För det är den vi ska använda. Och det är den ni ska, det är den era vänner ska joina också. Trycker ni på den, på denna filen, den. Så kommer ni upp här. Så ska ni leta upp, vad är den? Där är server IP. Så ska ni kopiera in denna IP4-adressen då. Inte min. Alla datorer har olika IP-adresser. Och sen trycker ni på arkiv och sen trycker ni på spara. Sen då har ni ju gjort en, då har ni sparat i IP. Ja, vi är faktiskt klara här. Men jag ska visa att den fungerar med. Så vi startar upp servern. Sen Windows kommandocentral, denna som kommer upp här, som genererar filer. Det är den ni använder till att exempel OPA vänner eller ja, OPA vänner, banna vänner och ja. Ni använder det som startkontroll. Men nu ska vi öppna Minecraft. Så ni får se. Så det är mitt account. Så det, nu har jag lite mod. Nu har jag lite modspot, så det var därför den där Hello-rutan kom upp. På väntan. Här. Spela online. Ja. Så där. Ta bort. Så där. Så trycker ni på lägg till server. Och då och servernamn. Det kan ni kalla vad ni vill. Det är så ni kommer ihåg vad den heter. Vi döper den till YouTube. Serveradress är det viktigaste. Det är den här IP4-adressen som är oj shit. Det är denna som hittade på Machi. Denna IP4. Ja, så kopierar ni in den. Trycker ni på klar. Om ni har startat upp och gjort alla mina steg kommer ni ha gjort en egen Minecraft-server. Och då kommer det se ut så här. Jag kommer komma med nästa video när man laddar ner plugins. Kommer jag komma med att vi ska kunna, ja, man ska till och med kunna, att vi ska kunna fixa lite med att till exempel om ni vill byta, ja, ni vill byta med fiender och slå på och sådana grejer. Det ska jag lära er nästa klipp med plugins då. Detta var väl allt för mig denna gången. Hoppas ni kommer att ha trevligt med er server. Ja. Tack för mig.